Återigen grattis Thomas Tranströmer till Nobelpriset i litteratur. Extra glädjande för alla oss som skriver poesi. Poeter.se är Sveriges största internetsajt med poesi och från poeter i hela landet. De har satt samman denna hyllningsbok till Thomas Tranströmer som heter 181 dikter till Tranströmer och ser ut så här. Jag läser ur baksidestexten. Välkommen till denna hyllning av poeten Thomas Tranströmer. Med sin poesi har han inspirerat poeter världen över och äntligen har Nobelpriset i litteratur gått till poesin och till svenska folkets favoritpoet. Vi gratulerar Thomas Tranströmer. Urvalet för denna antologi har gjorts bland tiotusentals poeter från poeter.se. Sveriges största poesisajt. Och jag är glad och stolt över att mitt bidrag har kommit med i denna bok. Det är en dikt som heter Livet levt för tidigt, som jag ska läsa nu. Suddig fullmåne bakom molnen, tvekande höstvindar i träden, kvällens bilförare utan mål, nattens fotgängare utan närkontakt. Något säger mig att krafterna är enade, något säger mig att jag är smått försenad. Jag inväntar väntandet mitt i den rasande och stormande aktiviteten. Ryggont, huvudvärk, trevan, tvekan. Jag har inte tid att leva. Ambivalens, passivitet, ångest, stillastående. Du har inte tid att vara frånvarande. Manande och förmanande röster. Pockande och lockande lustar. Anpassningens kistspikar slås i. Medelvägens handbojor blänker kallt. Att våga vara där man är, att våga vara där det är. Att våga sakna och längta och lida och trängas och sprängas och bli galen. Sedan omfamna allt, sedan ta dig i hand. Stanna en stund, vila en stund, höra, känna, se. Och sedan vidare.